Hej som Mats och välkommen tillbaka till en ny video. Nu är det äntligen dags för en sån här äter en dag som video igen. Och idag ska vi handla och imorgon ska vi äta. Men det är ingen mindre än Lisa Ankarman, eller ja, Lisa Borg som hon nu heter, som vi ska äta som. Och det här ska bli super spännande. Och jag har fått ett världens liksom schema av henne. Och det är liksom maträtter som jag aldrig har, eller kombinationer ska jag nog säga, som jag aldrig ätit förut. Så det här ska bli super spännande. Så idag handlar vi, imorgon äter vi. Så häng med in på ICA Maxi, för nu kör vi. Mamma, välkommen nu, du också. Här har vi listan. Så äter hon havregrynsgröt. Och jag tycker inte om havregrynsgröt. Och den här ska man då koka med nyttigt jordnötssmör. Den ska vara blåbär, kokosflan, chiafrön, hallonsylt, foam of bird. Vad är det? Okej, alltså det här var vi alltså tvungna att googla för att hitta. Men tydligen så ska den här vara bra. Ta den. Det är jätteblåbär. Okej, hallonsylt och koffeinfritt kaffe. Jag dricker ju inte kaffe till vardags, så att säga. Aldrig tyckt om. Så det här kan bli en upplevelse. Hallonsylt. Jag har ingen aning om hur det här. Då går vi till koffeinfritt. Vi går till kaffe. Kan du ta sån här pulverkaffe, sån här snabbkaffe? Där brukar det finnas koffeinfritt. Koffeinfritt, ICAs mest. Till lunch så ska vi ha ägg, pasta och kokkorv. Så nu är vi på väg att köpa ägg och korv. Kokkorv, hon skriver att hon älskar roslagsgrill. Så roslagsgrill har vi inte, men Siljans park, Dalarna, det har vi. Tar det. Toastpadmos. Middag, då är alltså glutenfria våfflor med pulled pork och keso och rucola på. Nu har vi gått till den glutenfria avdelningen. Jag brukar aldrig vara här. Men vi hittade ett stycke våffelmix. Så jag tänker att det är perfekt. Så nu ska vi ha det här och sen ska vi gå och se om vi hittar sån här pulled pork. Hon skrev att det sån här var sån här färdig som man gör i ugnen. Ja, och sen så sa hon att om hon fortfarande är hungrig efter att hon har ätit den här våfflan med pulled pork så tar hon en till våffla med Nutella, jordnötssmör och päronbitar. Så nu behöver vi ha Nutella. Nu har vi tagit allt som vi behöver förutom den här lilla jäkla propadden mousse-chokladen som hon äter för mellis. För den finns inte på ICA Maxi, så att vi åker på Willys istället och kollar där. Jaha, alltså vad är det med Mora och propad mos? Alltså inte här heller. Så nu åker vi till nästa ICA, alltså ICA supermarket den här gången. Men nu provar vi med det. Nu kör vi. Tjo! Alltså Mora borde ju söka hjälp. Alltså det finns bara propad protein pudding. Choklad. Så, ja, då får det bli den då. Jäkla skit. Okej, så nu har vi handlat den här propadden då, fast det skulle ju vara, eller ja, pudding, fast det skulle vara mos. Fanns det? Nej. Det fanns inte, så att det vart propad, pudding, choklad. Choklad. Ja. Det får vara så, men Mora bör steppa upp sitt game. Ja. Nu säger vi så här, vi ses imorgon bitti när det är dags för frukost. Så ska vi äta. Som Lisa. Som Lisa fucking Ankarman Borg. Ankarman. Ankarborg. Ankeborg. Ankeborg. Som Lisa. Woho! Ses imorgon. Puss kram. God morgon. Nu är det dags för frukost. Klockan är liksom 8:30. Jag har varit nyss väckt för att det är några som ska sätta in någon sån här AC i mitt lilla hus. Så idag får ni vara med i köket hos mina föräldrar. Så det är därför det inte ser ut som sist. Nu ska vi se. Lisa. Till frukost skriver hon så här. Koffeinfritt kaffe och havregrynsgröt kokad med jordnötssmör.
med blåbär, kokosflan, chiafrön, hallonsylt och foamable havremjölk som skakas om innan på. Yes! Kaffe. Jag dricker inte kaffe, alltså vanligt kaffe eller koffeinfritt kaffe eller någonting som är kaffe dricker jag. Men idag så ska vi prova det. Och även havregrynsgröt brukar jag inte äta och inte tycka om. Vi har aldrig gjort med jordnötssmör i och med de här toppingarna som hon har sagt. Så att, alltså, vem vet, det här kanske blir min nya favoritfrukost. Nu blir jag lite nervös här igen. Det här är ungefär som när jag ska äta sushi som Theos. Men det här är inte det värsta, utan det där är värst. Men jag måste säga att det ser gott ut. Mm, det är typ ganska gott. Men havregrynsgröt smakar som havregrynsgröt. Det här är ju jättebra grejer. Mm, jag tyckte det var jättegott. Ja, klart att jag brukar aldrig dricka någonting som är varmt. Alltså, det spelar ingen roll vad det än är, dricker jag inte det. Och absolut inte kaffe. Fun fact att Victor typ drack kaffe som han var typ 3 år. Det här är nästan som sushi. Mamma står med kameran i högsta hugg här, alltså vad gör hon? Men alltså, till er som gillar havregrynsgröt, try this. Vi ses vid lunch, hörni. Tjenixen, då är det här igen. Dags för lunch. Lisa skriver, jag älskar när det går snabbt och smidigt, så en riktig favorit som jag kom på när jag precis flyttat hemifrån var att koka pasta, ägg och korv i samma kastrull. Lägg i lite glutenfri pasta först i kastrullen och sätt den på timer, sen ett ägg, sen kokkorven sist. Så allt blir klart samtidigt. Det är ju genialt, skriver hon. Alltså, Lisa, du är så smart. Det här, jag har aldrig tänkt tanken själv och så bra. Varmkorv från Dalarna. Vad sa du? Att det var... Ja, vad kan man? Ska äta... Kärve! Jaha, nu fick jag min kamera för sig att ta slut på minne. Så nu kör vi lite telefonvinkeln här ett tag. Så får jag och mamma åka och film, eller fixa ett litet minne sen. Glutenfri pasta, kokorv, ägg. I samma. Kör vi. Ägg, lite korv, lite pasta. Mm, gott. Mm. Perfekt. Kan aldrig bli fel med korv. Pappa, är du nöjd när du fick korv? Mm, jag är mycket nöjd. Mm, perfekt. Sådär, då så ska jag bara äta upp det här nu då och säga att Lisas lunch får 10 poäng i snabbhet att laga, smidighet och mycket gott skulle jag vilja säga också. Det här kan jag lätt göra om. Ja, vad gott. Perfekt. Tack Lisa för god lunch. Nu ses vi vid Medlis och så ska jag åka och köpa ett minneskort så att ni får en bättre bild helt enkelt. Skål! Okej, så till Mellis så äter Lisa Pro Pad chokladmos. Men kära lilla Mora hade som ni såg ingen mos. Så här går jag med en pudding. Proteinpudding smak choklad. Och ni kanske undrar så här, varför är du ute och går? Jo, för att Lisa sa att hon äter den här på språng. Nu är jag på språng med en gaffel för att då så kommer tydligen smakerna fram bättre. Let's try. Mm. Vet du vad det här smakar som, mamma? Det smakar som att äta typ chokladsås. Det måste vara gaffeln som gör det. Ja, men nu orkar jag gå en hel promenad här. Mellis, 10 av 10. Mm. Tillbaka i mitt riktiga kök. Nu ska vi se, middag. Lisa i alla fall, hon äter glutenfria våfflor med pulled pork. Pulled pork, eller hur man säger. Sådana färdig som man gör i ugnen. Keso och rucola på. Om jag fortfarande är hungrig efter kan jag ta en våffla med Nutella, jordnötssmör och päronbitar på. Jag har alltid tänkt att våfflor är, alltså våfflor har man glass, socker eller typ sylt på. Idag ska vi ha liksom någonting salt och det är kött.
Och det här har jag aldrig provat, så jag är typ supertaggad på det här. För att jag tror ändå att det här kommer gå. Som jag sa förut så vill jag jättegärna hitta så här nya smak sensationer, eller vad man säger. Jag vill hitta nya smak, eller nya sätt att äta mat på typ, helt enkelt. Nu kör vi. Vi kör in den här i ugnen och så ska vi vänta 30 minuter. Så ska jag blanda våffelsmet också. Sen är det dags att provsmaka. Så den här våffelmixen som jag köpte igår, den här lilla glutenfria grejen, den här står ju för fasiken på, är det tyska eller är det danska? Det är illa när man inte ser skillnad på tyska och danska. Ja, ska man ha hela? Nej, då får jag ju minst sagt. Jag vet inte, jag körde lite YOLO på den här, men alltså ibland måste man köra lite YOLO också. Jag tror att det är bra. Det här borde bli skitbra, det tror jag. Jag med min lilla vattenflaska. Kom ihåg att dricka vatten. Alltså mina vänner, varför tog jag kniven? Det här är, alltså det här ser så gott ut. Och det ser ut som en liten pizza typ. Jag är typ jättetaggad på att smaka, men jag är lite nervös. Det här måste typ vara den märkligaste matkombinationen jag har ätit. Fast det, vissa kanske inte alls tycker att det är märkligt. Kanske bara jag som är konstig. Det ser skitgott ut i alla fall. Jag vet inte, man kanske inte ska äta med händerna, men jag gör det. Nej, ni skämtar. Vet ni hur gott det här var? Lisa, du är ett geni. Alltså jag överdriver inte. Nu, vill du också prova det här? Alltså vet du hur gott det här var? Oh. Mamma ska få komma och prova den också. Men du måste prova. Ja, men alltså Victor, det var så gott. Kom här. Mamma, du måste prova det här. Var det gott? Ja, det var gott. Det var jättegott tyckte jag. Ja, nu har jag ro på mamma. Jag tyckte det här var gott, ja. Jättebra. För jag sa det tidigare, så har jag tänkt alltid att man äter såhär våfflor äter man ju med glass eller alltså socker, något sött. Ja, jättebra. Och nu ska vi gå och göra det som Lisa brukar äta om hon inte blir mätt av den här. Okej, nu har jag sullat på tröjan, så bli inte arga. Förlåt. Så om Lisa inte blir mätt på den där första, så gör hon en sån här våffla som är med Nutella, jordnötssmör och päron på. Jag glömde gaffel. Oj, sorry. Lisa, allting som du äter låter så himla gott och ser så gott ut. Nej, jag måste ta mer. Det här är så bra. Jag vet inte om ni ser, men jag är i chock. Alltså den här dagen har varit, det har varit så kul att spela in det här och tack snälla till dig Lisa för att du ville vara med och du tog dig tiden att skicka det här lilla matschemat till mig. Alltså jag har ätit saker idag, alltså kombinationer som jag aldrig någonsin har tänkt på. Och jag menar, alltså frukosten, den var ju skitbra. Och min mamma som älskar gröt, alltså hon älskade ju det. Nu älskar inte jag gröt, så därför var det inte så gott, och så kaffet så dricker jag inte. Men det är ju skitbra frukost. Och jag menar lunchen, så jäkla smidigt, smart, praktiskt. Allt skitbra, jättegott. Fick godkänt av mamma, pappa och mig, såklart. Och sen så middagen. Som sagt, jag tror aldrig jag skulle äta våfflor med kött på. Men jag kommer göra det igen. Det kommer jag verkligen göra. Så tack snälla Lisa för att du har fått mig att prova lite nya grejer. Och det har varit super super kul. Det har varit super super kul att ni har kollat på det här. Tack snälla för att ni har tittat på den här videon. Jag hoppas att vi ses i nästa. Kommentera gärna om du gillar de här typerna av videos, så kanske jag kan göra fler. Puss och kram. Ha det så bra nu. Hej då. Alltså vet du hur gott det var med Nutella på, eller Victor? Det var så jäkla fint.